Mitt namn är Schäfer, Gunnar Schäfer. Jag har James Bond-affischer, jag har Bond-prylar, jag har pistoler. Jag känner mig som en Bond-figur faktiskt, det kan jag nog erkänna. Jag har ju så att säga bo in i Kalmar centrum och där har jag ett hus som jag döpt till Golden Eye. Ser en pris vid ingången när man går in och öppnar dörren då, så ser man 007 där. Det ser man när man kommer in där. Sen på höger sida, lite längre bort, så har jag ett garage. Då har vi så att säga registreringsskyltar. 007JB står på garaget, som det står även på bilen på framsidan då. Där är de kännetecken, så att säga, tre olika kännetecken där man kan se direkt när man kommer till fastigheten. Så nu öppnar vi dörren, går in, så går man upp för en trappa. Och då har vi affischer, originalaffischer, svenska originalaffischer som hänger hela vägen upp där. Sedan så har vi ju självklart såna här kosmetiska saker. Vi har ju, självklart måste man ha en tvål på morgonen när man tvättar sig. Och då har vi 007-tvål. Sen så måste man ju torka sig. I ansiktet då har vi en handduk som heter Octopussy. Sen när man gjort det så tar man fram sin parfym som heter Bond och använder den och så vidare. Och sedan så klär man på sig sina Bondkläder eller sina vanliga kläder och går ut och så vidare. Och nu ska vi ta en liten runda på stan och se om vi kan hitta någonting inför kvällen här. Det finns ju både snälla och elaka bondbrudar, så det finns ju nog en kombination av de två. Positiv, ärlig, rak, glad och spontan. Det är väl nog de egenskaperna som man ska ha. Skulle det vara någon som man känner igen som, hallå Gunnar Bond här. Fasen vad fin bild, kan vi få åka lite runda med dig? Självklart säger jag det, får ni göra. Man spelar ju lite roulette ibland och lite blackjack. Det tycker vi är ganska kul faktiskt. Det är inte några jättestora summor man spelar om då, utan det är mest lite på skoj då. Men det är just den där känslan att kunna få vara med i de här filmscenerna där Bond kommer in och oftast träffar en vacker dam som sitter där. He's the man, the man with the Midas touch. A spider's touch. Such a cold finger. Själv så lägger man ju då på de här siffrorna som vinner och så får man ju självklart en stor summa med chips där man kan då dela med sig till damen som blir jätteglad självklart och hoppa av lycka och sen så fortsätter historien så att säga på manuset där i filmen där. Dans gillar jag bland annat. Det är ju normalt sett att killen ska ju föra tjejen när man dansar. Om man börjar med vänsterfoten först, det är det klassiska. Och min specialitet är faktiskt dirty dancing, där man tar kvinnan eller bondbruden och dansar med henne så att hennes hår ska vara nere i golvet nästan. Baklänges dansar hon då givetvis. Vi åker ut och gör några James Bond-uppträdande. Tillsammans med magdansgrupp från Borgholm som heter Magica som jag jobbar ihop med. Det är tre bondbrudar kan man säga som spelar egyptiska magdanstjejer som ställer upp i olika show och sånt där som vi gör då. Kiss, part of,
jag brukar stå och titta på och de får dansa omkring mig istället, tycker jag är bättre. Vi försöker vara lite på trav och galopp och försöker satsa lite pengar på att vinna på någon av de där hästarna. Det fanns faktiskt en häst som heter James Bond som var i Kalmar tidigare då. Och då spelade vi på den ganska mycket, det var alltså festligt. Söker med sig så mycket vackra damer som möjligt som gör det att det är lätt att spela på något sätt. Det känns mer äkta också. Även där när man kommer in i filmerna så att det är på rätt nivå. Jag har aldrig varit gift någonsin och har väl planer på att inte gifta mig heller. Med tanke på att jag ska försöka leva som James Bond gör. James Bond har ju aldrig gift sig, utan han måste ju så att säga gå vidare och försöka lösa de här olika fallen som uppstår nu. För att han ska kunna klara sig så att världen inte går under. Jag vet inte om många skulle acceptera att jag skulle ha så stort intresse för Bond och gå in för den här biten så mycket om de skulle acceptera det helt enkelt. Så att jag tror inte att det skulle kunna funka. Varför det blev James Bond, det är ju naturligt för mig eftersom min far var med under andra världskriget. Och han var ju med från 1939 fram till 1945 då tyska armén förlorade mot amerikanerna och engelsmän bland annat. Då kom han till Sverige efter detta och gifte sig med min mamma då. Och sen försvann han ju tillbaks 59, så sen har det liksom bara försvunnit relationerna till författarens liv och det här spännande, ska jag säga, glamorösa bilar, action, brudar och alltihopa det här som Ian Fleming har skrivit i alla böckerna. Har jag ju säkerligen trott att min pappa fick uppleva. Likaväl som den tråkiga sidan med kriget och eländet och den här biten. Där man träffar skurkarna och M och Q och barnbrudarna kommer till. Mina barn blir kallade för Bond-sonen och Bond-junior och lite olika namn som de tycker är kul. Och ibland säger de, vilken häftig fassa du har som håller på med det. För våra föräldrar, de sitter hemma, de gör ingenting, de åker ingenting, de är aldrig ute och tränar ingenting. Och din fassa, han spelar tv-spel och han håller på med det och Bond och det. Medan våra fassa, de sitter hemma och sitter piller sig av den soffan mer eller mindre. Det är väldigt stor skillnad på det. Vi har ju fått väldigt mycket respons ifrån nästan samtliga tidningar som finns. Så då, både veckotidningar och kvällstidningar och dagstidningar. Man säger så här att Nybos egen James Bond, Sveriges nästa Bond-export. Man säger att mitt namn är Schäfer, Gunnar Schäfer. Och media har ju så att säga tyckt att det här har varit väldigt inspirerande att kunna ta upp det och berätta då för Nyboborna och även för Kalmar och för hela Sverige då, att det finns någonting. De respekterar den här idén och de tycker det är intressant. Skrattar man åt mig, det gör man kanske med ett leende på läpparna. Jag började samla på Bondsaker 1965-66 efter den första Aston Martin DB5 en gång. Folk är inte arga på mig. De tycker det här är jättekul och det känns som när tvärtom att de blir glada av det här. Mitt intresse för James Bond började 1965 då jag såg den första Bond-filmen Goldfinger tillsammans med min äldre bror då, som var 12 år gammal och jag var 7 år. Nu befinner vi oss i Nybro på James Bond-museet som kallas 007-museet. Världens enda James Bond-shop i Sverige. Jag har jobbat i den här företaget Nybro Bilhela då sedan 1985 efter jag tog studenten då. Nybro Bilhela här. Hejsan. Lite grejer här, vad är det till sommaren? Och företaget är ju den som är grunden till att jag kunde börja museet eftersom bilarna som finns här har vi ju haft som intresse tidigare och man har ändå lite
tid emellan kunderna och jobba. Och då har jag tänkt sig, vad skulle man kunna göra då? Och i samband med det så har jag ändå lokalerna här, att man ska kunna använda de lokalerna. Dela av företaget, halva museet, den resten av delen. Museet i Nybro ser ut som så att man kommer in först och så får man se massa prylar från filmer, korgbilar, glas och så vidare. Det är en liten utställningshall, vernissage med prylar som man kan köpa och se på. Sen när man kommer in så finns det affischer, det finns saker, promotionsaker från olika filmer. Bondmuseum, egentligen orsaken till det var ju att jag började söka på internet själv i världen om det fanns någon möjlighet att kunna besöka något museum, eftersom jag har varit så intresserad av Bond under så många år. Jag trodde ju alla gånger att det skulle finnas ett ställe man skulle besöka, minst i alla fall ett, i London eller i Paris eller i New York. Men det fanns ju inte. Så då började mina tankar att spira och fundera på varför kan jag inte av ren ilska då ska jag göra någonting här i Nybro, eller när det ännu inte finns någon annanstans, vad ska man kunna göra det här, tänkte jag. Mitt namn är Schäfer. Affischerna som finns här inne som vi har här runt omkring oss, det är ju den mest svenska originalaffisch ifrån de åren som de hade premiär. Så första Dr. No, den heter ju på svenska då Agent 007 med rätt att döda. Och de här affischerna är ju som Mona Lisa, som ett stort konstverk i sig själv då. Årets Bondfilm exempelvis bättre än på länge, kan ju stå citat ifrån vissa filmer då, som de har skrivit ifrån kanske någon kvällstidning, någon dagstidning som man har så här tagit med. Hjälp att spela upp för full orkester, skåten knallar, brudarna faller och till slut så sprängs en hel ö i luften. Vi har ju själva tagit fram champagneglas och martiniglas som är signerade då på vårt eget sätt med 007 år i Nybro här. Och även sådana här fina glasfat och stora. Och sen kommer man in i nästa rum så är det bondprylar, klockor. Vi har ju självklart skurkarna, Oddjob, Jovs, som är hajen då, som jag träffat själv då. Och självklart finns ju alla Bond-karaktärerna med där då ju, som Sean Connery, Timothy Dalton och Pierce Brosnan då, som den sista Bond här. Vi får inte glömma heller vår egen lilla tjej som heter Isabella Scrocco, som var med i GoldenEye som kom 1995. Där finns det ju bilar från alla filmerna så att säga, samlade under 40 år då. Goldfinger är ju den bilen som denna kommer från. Där har man ju Machine Gun här framme. Man har ett tak som man kan lyfta på. Och då händer någonting så att passageraren sitter jämte och flyger ut. Vi har ju en Z3, en BMW, som tyvärr inte får plats i museet. Vi har det på ett annat lokal här då, som man kan gå och titta på. Som var med i GoldenEye. Och där satt ju Pierce Brosnan och Isabella Scrocco och körde den. Z3 är ju fantastiskt underbar bil, den är väldigt vacker. Den har ju en underbar himmelsblå eller havsblå metallik där som, eftersom de spelade in den här scenen på Jamaica, där filmen var med i äkta Bondbilen. Så får man ju den här känslan när Pierce Brosnan sitter till vänster och kör och Isabella sitter på höger sida. Och det är nedkabbat och solen skiner.